Jag ska lösa ut y ur det här, ur den här likheten. Så då tittar jag var någonstans har jag mina y. Det är på den här sidan och det står ett minustecken här. Jag vill gärna ha ett positivt y i svaret. Så jag flyttar över alla y till höger sida här. Så jag lägger på två stycken y här. Och jag lägger på två stycken y där. Då tar vänstersidans y ut varandra. Så kvar får jag 6 stycken x adderat med 10 är detsamma som 2 stycken y. Sedan så har jag nu att 2 stycken y är lika med det här. Jag vill ju veta vad 1 y är. Så det jag gör det är att jag delar med 2 och jag delar med 2 här. Så kommer den tvåan och den tvåan att ta ut varandra. Och kvar så får jag här då 6x delat med 2 som är 3 stycken x. Och 10 genom 2 som är 5. Och det här är då detsamma som y.